Din målning kanske inte alltid blir så bra som du skulle vilja. Ibland fattas någonting. De gamla mästarna, hur gjorde de? Hur fick de bilden att kännas så djup och levande? Jag har hela mitt liv som yrkeskonstnär intresserat mig för måleritekniker. I en webbkurs delar jag med mig av sånt som jag själv haft stor glädje av att kunna. Skiktmåleri i olja, rätt använt, kan ge djup i bilden som är svårt att nå på andra vis. Jag visar dig det här steg för steg genom en rad demonstrationer och övningar. Du får lära dig olika tekniker ur konsthistorien, men även moderna knep med akryl. Som konstnär har jag haft många separatutställningar i Sverige och utomlands, gett ut böcker och det har gjorts tv-program om mitt måleri. Men jag har även intresserat mig för undervisning och idag haft över 1000 deltagare på webben. Det är inga tider att passa, allt är inspelat. Du kan repetera hur mycket du vill under 4 månader och ställa frågor till mig hela kursen igenom. Välkommen!